Hej alla och välkomna till vår stora house tour. Som ni vet så har vi nyligen köpt ett hus och det här skulle bli vår house tour på vårt drömhus. Men det blev inte riktigt så. Nej, det är fullt med problem här inne. Vi tänkte att det ska inte hindra oss idag, för självklart ska ni få en house tour. Ni har ju bara sett oss slafsa omkring här inne i rummen och snickra, hamra, byta ut att det är vattenskador, det är farliga kaminer. Men nu tänkte vi gå igenom och visa hur ser det här huset ut, hur hänger rummen ihop och hur ska rummen bli i framtiden. Så vi går in och tittar. Ja. Yeah. Häng med! Det här är då alltså det första rummet man kommer in till och det är en ganska öppen hall, vilket jag gillar. Ja, jag gillar det också. Vi har planer på att öppna upp det ännu mer, men det ska vi prata om när vi kommer upp där. Och här nere på bottenvåningen har vi inte börjat renovera än, utan vi har mest målat några väggar. Mm. Utan vi fokuserar på övervåningen, så det är ganska stökigt här nere. Men jag tänkte att vi börjar med rummet till höger här och går in i. Ja, precis. Och det här rummet då har vi tänkt att vi ska använda som att hänga lite jackor på den sidan, bygga upp lite garderober och ha lite skor och skit. Så det kommer bli en, ja men, garderob ungefär. Ja, och sen byter vi lister, byter golv. Vi har fortfarande gamla golvet här nere, så det är mycket kvar att göra i det här rummet. Så vi lämnar det här tills vi kommer med renoveringen till undervåningen istället. Precis. Det här rummet tillhör väl egentligen halventrén där och är väldigt öppen också. Men det här är ett rum som just nu använder vi bara som ett skitrum. Vi har bara kastat ner allt här. Det finns nötter, ljus, kuddar. Alltså jag vet inte vad, men vi tänker att vi får in en liten färgklick här och gör det kanske lite mysigt. Mm, för det passar ju bra när man har kaminen här och den här är faktiskt fixad nu. Vi hade jäkla problem med den här, fick jag öppna upp den här då det inte var godkänt här inne. Men nu är den fixad och klar, så ja, jag skulle säga att snart kan vi börja elda, men det håller ju på att bli vår och sommar, så till nästa år kanske. Nej, men det här rummet gränsar då till vårt finrum som vi ska ha här inne. Och det här rummet, alltså wow, jag älskar det här rummet. Det kommer bli så himla bra. Jag har verkligen stora planer här. Det finns stora fönster man kan göra grymma saker i. Det är fint ljusinsläpp. Det är så rymligt och stort. Att här har vi verkligen tänkt ut i minsta detalj på möbler vi har tänkt ut. Du har liksom planen, vi ska göra saker i taket. Alltså det här kommer bli så grymt. Du har tänkt ut det minsta detalj, möbler och allting. Det enda jag har varit inne på är att ha lite så här texturer, lite mer exklusiva lister här. Ännu mer detaljer för att det här verkligen ska kännas så här elegant rum. Mm, precis, exakt. Det känns som att vi kommer få det här rummet till att bli liksom ett helt annat rum. Ja, men nu är det ju förvaring som sagt var till det här löpbandet. Kan man lägga så här om dagarna när man är lite slut. Ja, det är ju där man använder löpan till. Så när man behöver komma upp så sätter du bara på det, så åker du iväg, så är du uppe på fötterna igen. Nej, men just nu så är det här bara förråd. Våra grillar här hyr ju ett litet rum här också. Exakt, så från förråd till finrum sen. Ja, men det blir en kul förvandling och se när det blir. Men jag tänker att vi ska gå tillbaka till den öppna hallen nu och gå in till tvättstugan. Det är inte så där jättemycket fröjd för ögat att se just nu. Här har vi då ingången till själva tvättstugan, slash städutrymme och vad det nu är. Och här inne finns det en jättemörk toalett som inte lampan funkar på och den är ändå svinfull, så den vill jag inte ens visa innan vi har renoverat den. Och här är då själva tvättstugan, men vi har haft en vattenläcka här så därför ser det ut som det gör. Vi har rivit väggar och tak och det kan låta lite här inne då vi håller på att renovera uppifrån också, för det är där vattenläckan finns. Ja, här inne har vi ingång till garaget. Självklart har vi en ingång utifrån också, en garageport. Men här är det förråd för tillfället. Här har vi mest skit och kartonger. Här inne däremot har vi oöppnade saker som ska vara i huset sen, som vi inte vill öppna just nu när det är full gång med renovering. För då är det stor risk att de här inte ser så nya ut sen när vi ska möblera och göra i ordning. Så det här är lite förråd här inne tills vidare. Men sen när vi renoverar även här så kommer vi sätta upp lite schyssta hyllor och sånt. Och förhoppningsvis så kan jag lära mig lite om snickeri och hemmafix så att jag kan fixa i hemmet också. Vilket inte jag är så bra på just nu, men under lärling kan man säga. Men vi går vidare i huset. Just nu så står vi i husets hjärta, nämligen köket. Och det här köket är väldigt så här fint och modernt och sådär. Men det är inte riktigt våran stil, inte våran touch på det hela. Så att vi kommer förmodligen göra om det här. Men det är nog inte prio ett. Nej, det får bli längre fram, för vi har många, många rum att göra före. Och det här har ändå ett gott skick och ser bra ut. Verkligen. Och någonting jag älskar med det här köket är verkligen det här rummet. Ett stort skafferi liksom. Med massa mat och hyllor. Och ja, jag älskar det. Ja, men det går faktiskt att få lite snyggare. Några spottar i taket, lite snyggare hyllor, någon snyggare dörr. Det går att fixa till och verkligen en liten touch. En liten touch. Mm.
Här har vi då fortfarande kvar vårat köksbord, för vi vill inte sätta in några nya möbler innan vi är helt färdiga med rummen. Så vi håller oss vid att vi renoverar, och sen när vi möblerar, då sätter vi in de möblerna som vi ska ha. Så vi håller ett lite så här halvtaskigt så länge. Gardiner och så ska jag också upp sen. Ja, och här har vi då kylskåp. Helt vanligt kylskåp, fullt med grejer, i och med att vi har företaget här så är det ju många som äter mat här varje dag. Frys också lite litet, så vi får se om vi byter någonting. Inga konstigheter här, mikro, ugn, allt som det ska vara. Men vi går vidare. Nu är vi då i gången som är i anslutning till den här öppna entrén. Här har vi ett uterum som vi kommer till sen. Och här kommer vi då till ett av de stora projekten vi ska göra. Vi ska göra en walk-in closet åt Jonna där uppe. Och här ska vi bygga en studio. I nuläget så är det då tre rum, varav det här är det första rummet. Här inne har vi då bara kartonger i stort sett just nu. Vi har varken målat väggar, lagt nytt golv eller gjort någonting, utan vi låter det vara här nere, för här kommer det ta ett tag innan vi kommer till det här projektet, i och med att Jonnas projekt kommer före. Här har vi ett till rum som Jonna kan berätta lite om. Precis, här är ju då en annan del av studion egentligen, där han ska ha sitt DJ-bord och sådär, och det är just den där väggen vi ska slå in. Men just nu så är det mitt sovrum faktiskt, eftersom att vi har lite saker på övervåningen som jag inte får vistas i. Ja, vi har ju haft lite otur där med svart mögel där uppe, så Jonna kan inte vara där uppe i stort sett överhuvudtaget. Hon har bara varit där en gång och plåtat lite bilder och sånt. Men här har vi då datarummet som ska bli en del av studion, försöka bygga in datorerna där. Så här sitter vi och jobbar. Här har vi vår YouTube-kanal vi kan se. Vi har lite kameror och lite grejer, men det är fortfarande lite dålig ordning här inne skulle jag säga faktiskt. Men jag känner att vi går vidare här utåt kanske. Och hänger ni med här så har vi de två sista rummen på undervåningen faktiskt. Mm. Och jag antar att du vill börja där. Jag vill börja med det här rummet som jag kommer fixa väldigt, väldigt snyggt, om jag får säga det själv. Det här är alltså det gröna rummet, eller gästrummet. Ja, du har ju tjuvstartat här, så målarna har slängt på en grön färg här på väggarna. Vi har testat lite golv. Och här borta har vi även en stor garderob. Inte mycket för världen just nu, utan mest lite målarburkar och skit. Men i framtiden så är förhoppningen att vi ska bygga in den här garderoben på något riktigt snyggt sätt. Precis, det som är tråkigt med just det här rummet är att de här fönstren går inte ut, utan de går till det här utrummet. Så det är lite tråkigt, det blir lite instängt. Så ja, därför tänker jag, vi har det som gäster och slipper vi sova här. Det är schysst tänkt. Här till höger har vi då det sista rummet på undervåningen som är en rejäl toalett. Wow. Ja, vi gillar den här, gör vi. Men vi vill bygga om lite, vi tycker spottarna sitter lite konstigt. Vi vet inte om det är godkänt tätskikt, utan vi vill kolla upp allt. I framtiden så kommer vi öppna det här, men vi kommer behålla det här romerska, liksom lite vita temat. Mm. Göra två inbyggnadsduschar här åt kanske. Mm. Du har pratat lite om att du vill ha en dubbeldusch så vi båda kan stå och duscha här. Mm. Nej, men det här badrummet gillar jag, och det här är väl det badrummet vi använder mest. Vi har väl inte så mycket val. Nej, jag älskar ju dock badkaret, för alltså, man kan verkligen ligga två personer där utan att trängas. Det är verkligen, alltså, det är så gigantiskt. Mm. Ja, men det har väl blivit att vi använder det här mest, för ett badrum i taget har ju försvunnit vad vi får använda. Ja, exakt. Så det här är typ det sista vi kan använda. Ja, men det är tur där, för det här är faktiskt det jag gillade mest ändå, för det är jäkligt skönt att bara ligga och relaxa och bada lite. Verkligen. Men nu är vi färdiga på undervåningen, så nu ger vi oss av mot övervåningen. Yes. Vad säger du? Ska vi gå upp eller? Det gör vi. Välkomna till övervåningen. Ja, här uppe har vi kommit en bit och vi har fått lite färg på väggarna, vi har bytt golv, vi har till och med fått på lite lister på vissa ställen. Mm. Och det här är då vardagsrummet och det största rummet på övervåningen. Det här är ett gigantiskt rum. Jag vet inte riktigt hur många kvadrat det är, men det är verkligen enormt. Jag vet faktiskt, och det är 80 kvadratmeter ungefär. Oh, jäklar. Mm. Det är sinnessjukt också, därför har vi en sinnessjukt stor soffa som är på väg. Ja, det här rummet kommer bli så snyggt när det blir färdigt. Och det här rummet så kan du komma till alla rum härifrån. Mm. Och Jonna kommer väl inte gå med så länge här uppe, för hon vill inte vistas här uppe för mycket eftersom det är svart. Inte på den sidan i alla fall, men på den sidan kan jag hålla med. Ja, men då kanske du ska ta en liten tour på den sidan, så hänger vi tillbaka till mig sen, så kör jag den här sidan. Absolut, häng på. Vi kan ju börja i det här rummet. Och det här rummet är egentligen det som är mest frågetecken, måste jag ändå säga. För att vi har varit väldigt så här tvek om vad som ska vara här inne, men vi tror att det kommer bli ett gym. Om liksom rummet håller för det så kommer det bli ett gym här inne. Annars har jag faktiskt ingen aning om vad som kommer ske här. Men ja, det har varit blått, men vi har målat om det nu, eller håller på att måla om det. Så att vi får väl se lite. Vi har valt färg i alla fall, så det är i alla fall en början. Men jag kommer ska visa någonting som är skittråkigt. Och det är det här badrummet. För det första så förstår jag liksom inte inredningsmässigt logiken här. Och här är alltså en dusch som är så här jätteinstängd, och den här är tydligen
enligt hantverkare och sånt, helt felbyggd. Alltså det får inte ens vara så här. Så jag vet inte riktigt hur de har tänkt här inne. Och färgmässigt har jag inte heller någon aning om. Så, men som tur är faktiskt, om man får säga så, så är det här badrummet inte godkänt. Det var någonting som var fel, någon slags sak, våt skikt, någonting. Och det betyder alltså att vi måste riva hela det här badrummet. Och alltså tur i oturen så tycker jag faktiskt om det, för då får vi göra det till något helt annat än vad det är nu. För det här, alltså nej, jag tycker inte det här är snyggt alls. Det komiska med det här rummet är att det här var det rummet som skulle bli klart först. Men just nu så har det ju varit en vattenläcka via elementet där som har runnit ner till tvättstugan som är precis under. Och därför ser det ut så här nu, för att de håller på att byta precis allt här inne och kasta allt och renovera allting. Så här inne ska jag egentligen göra en walk-in closet till mig och Jocke, och sen ska jag ha liksom ett sminkbord. Alltså det här kommer bli så snyggt när det är klart, men ja, det känns inte som att det är så nära nu faktiskt. Det känns ganska långt bort. Ja, nej, usch, det här rummet gillar jag inte nu. Nu går vi vidare. I det här rummet bor ju just nu Alexandra. Hon har inte så där jättemycket möbler. Vi har inte så mycket möbler, men ja, vi ska i alla fall fixa det här rummet till ett barnrum sen. Jag tror att det kommer bli skitmysigt just för att det, liksom, det är inte helt fyrkantigt, vad man ska kalla det, utan det liksom går in lite så här. Här kan man bygga någon snygg koja, kanske någon leklåda, något häftigt klätterträ, tänkte jag säga. Alltså det här kommer bara bli så jävla stort och awesome, och vårat barn kommer må skitbra här, tror jag. Vi ska bara liksom måla om, byta golv, fixa till lite, bygga någonting skithäftigt, så kommer det bli ja, jättenice helt enkelt. Ja, det tror jag också, och nu får ni hänga med mig till andra sidan här. Här inne har vi ett rum som vi avvaktar med. Det är lite mörkt här inne, jag vet inte om vi har lampa vi kan testa. Det hade vi inte. Så den här delen har vi planerat att kanske ta bort för att öppna upp hela vägen här så man kan se ner till undervåningen. Vilket betyder att hela den här väggen ryker och man kanske flyttar trappan. Men det är också ett senare projekt, utan vi försöker avsluta här så fint vi kan tills dess att vi öppnar, så att vi ändå sätter på lister och sånt. Och bortåt här så har vi fyra dörrar som ni ser. Det ena går till vårt sovrum, det ena går till en garderob och till Jonas kontor. Men vi börjar väl här. Här har vi en garderob här inne. Inte mycket för världen heller just nu. Jag ska se om vi får en där, jag har lite lampa. Fullt med grejer och en blinkande lampa här inne som verkar ha gjort sitt snart, känns det som. Men här inne ska vi göra i ordning sen också, göra en seriös och vettig garderob. Bredvid här så har vi ju då kontoret, som vi kallar det. Just nu är det lite mörkt här inne också, då vi har tagit ner lampor här inne. Har vi precis målat om vissa utav väggarna. Här har vi hela paketet som egentligen ska vara i vardagsrummet, kan man väl säga. Soffkuddar, soffan, matstolar, tv, bänk. Vi har en hel del här inne som vi har samlat på oss här inne. Men tanken är ju här att Jonna ska ha sitt kontor och göra ett litet hemligt projekt här inne som hon ska jobba med. Men jag tror det kan bli snyggt här inne. Nu ser det absolut inte ut någonting för världen. Men här inne också ska det bytas golv, sättas lister, ändras i stort sett allting. Så ni kommer absolut inte känna igen er när ni kommer in här nästa gång. Men vi går vidare nu till sovrummet, så ska vi titta där. Då är vi inne i garderoben, en väldigt lång garderob som ni ser. Och den här ligger mellan kontoret och sovrummet. Och här inne så har vi satt upp våra kläder tillfälligt på ett system som är här, som vi har hängt på med galgar. Mycket kläder är fortfarande kvar i kartongerna, men tanken här inne är sen att måla om, riva ur allting, lägga nytt golv, nya lister och sen en garderobsinstallation här så man kan bygga in så kläderna inte syns. Men det kommer bli snyggt här inne, men det är ett framtida projekt för vi prioriterar sovrum och vardagsrummet nu. Men vi sticker till sovrummet. Då var vi i det sista rummet i huset, nämligen sovrummet. Och här inne har det hänt en hel del. Det här är inte ens samma rum som man ser från början och ändå så är det långt ifrån färdigt. Här håller vi på och bygger. Det var lite tomma utrymmen här som var skittråkiga. Så här kommer det se ut så här, fast det är ju långt ifrån färdigt också. Vi kommer bygga in en garderob, sen kommer vi måla och bygga in den här, sätta spottar och det kommer bli skitsnyggt. Kanske några luckor på. Vi håller på att jobba in fönstren och sätta karm runt. Kommer gå ut nytt sånt här, vad heter det, fönsterbräde med lite detaljer på. Vi har fått upp stuckaturen i taket. Vi ska foga till och snygga till allting också. Även här borta så kommer vi fodra in båda fönstren. Bygga ut nya fönsterbläck här också med detaljer på. Vi kommer få in en ny säng snart.
Vi kommer försöka få upp en lampa i taket. Så här har det verkligen hänt någonting. Så det är kul att se. Men jag tänker att vi ska gå ut nu. Ni som vill se badrummet där, det finns ett antal videos. Jag länkar i beskrivningen här så kan ni se med svart mögel och allting. För just nu är det inte mycket att visa där inne. För om man har rivit bort där inne. Vi ska inte hänga där inne och öppna upp, tänker jag. Så att de här sporerna, eller vad det kallas, gassporer som kan bildas från det där, åker ut här. För då är det för mig om Jonna märker det. Så inte leka med döden där. En gravid kvinna ska man inte... man ska inte jäklas med en gravid kvinna, för då är det... Men jag tänker vi går ut nu. Ja, då har vi varit inne i huset och nu tänkte vi kolla lite utomhus också. Då passar det bra att börja med utrummet här, för det är ju halvt utomhus i alla fall. Det känns i alla fall så i kylan just nu. Det är iskallt här, men jag tror faktiskt att vi ska ha golvvärme här om den ens fungerar. Ja, vi ska försöka inreda så gott vi kan där ute, byta golv och... Nej, vi får se vad det blir. Det här kan bli vad som helst. Nej. Jag har stora planer för det här rummet också faktiskt. Du har stora planer överallt. Ja. Men ska vi be oss ut eller? Ja. Här ute har vi en liten terrass som går mellan uterummet och sen det här finrummet i huset. Mm. Ja, här ser det ju lite holambalolan ut just nu. Plattorna pekar åt varje håll och de sitter snett och höger och vänster och vint. Och... Men vi ska göra om det här i maj och sätta nya plattor. De ska få en helt ny stil. Vi kommer inte alls köra de här rektangelplattorna utan något helt annat blir det. Precis, och vi vill ju matcha det lite mer med liksom huset och tegelpannorna också, eller takpannorna. Så här kan man göra något litet mysigt, man kan väl sätta upp något litet bord eller vad som helst. Jag vet faktiskt inte, det här har jag faktiskt inte tänkt så mycket mer på än att jag vill få bort de här fula plattorna. Ja, verkligen. Nej, men vi sticker väl vidare till poolområdet. Mm. Det här kommer ni att gilla, eller ni kommer inte gilla det nu, för nu är det fullt med snö här inne. Men i sommar så kommer ni verkligen att gilla det här. För tro det eller ej, här bakom så ligger det faktiskt en rejält stor pool. Mm. Och här ute är tanken att vi ska göra om alla murar, byta ut växterna här inne, sätta in lite... Ja, så passa med vår stil där inne också. Och det är faktiskt redan snyggt här ute på sommaren som det är. Men precis. Förstår ni, vi har fått göra vår touch på det och renovera upp det här lite. Och Jonna har lite planer här borta också. Ja, precis. Vi kommer ju ha väldigt mycket så här sittstolar liksom. Vi kommer ha loungegrupp, vi kommer ha solstolar, vi kommer satsa väldigt mycket på sånt. Och sen har vi våran bubbelpool här. Och just nu är det lite stökigt just för att vi har bytt ut poolen till våran gamla. Helt enkelt. Och sen är det tak där som vi ska, tanken är att vi ska glasa in där, göra lite mysigt och sen ha någon liten kamin där också. Ja, så man kan sitta på kvällarna här och ha det gött även fast det inte är sommar. Exakt. Men trädgården är ju gigantisk, så det här var ju bara en liten del, så vi går väl tillbaka ut igen och fortsätter. Ja, det här är ett gigantiskt område här bakom. Här har vi verkligen trädgård man kan använda till framtiden. Och här där vi står så är det väl en golfbana eller? Ja, precis. Någonstans. Ja, någonstans här under så finns det en golfbana, men den kommer inte vara kvar i alla fall, för ingen av oss spelar ju golf. Och här har vi verkligen något att leka med och kunna bygga i framtiden. Vi har ingen aning om vad vi ska göra just nu. Vi har lite planer om vi kollar häråt att bygga någon slags garage som ska gå ut hela vägen här och täcka av. Så att man får en hel innergård så man har noll insyn på framsidan. Och sen bygga parkeringarna här inne på gården istället. Men det är som sagt var nog nästa års projekt. Ja, eller nästa. Nej, till att börja med så tar vi bort golfbanan och sen lägger gräs hela i alla fall. Mm. Så får hundarna ha jäkligt mycket att springa och leka på i alla fall. Precis. De blir glada. Exakt, vi får väl se lite. För vi behöver ju vår för att kunna se trädgården. För att kunna känna liksom vad är det vi vill ha och vad är det vi behöver. Ja, men det är så sjukt stort här. Bara här så hade det gått att lägga ett helt hus till ungefär. Men trädgården är ännu större och vi ska gå runt lite tänkte jag. Nu är vi då vid yttersidan av huset. Här har vi extra tre portar som går till tvättstuga och garage. Här har vi satt fast tillfälligt för hundarna, eller vad säger man? Ja, vi har ju beställt, Tobbe har faktiskt fixat en grind här, men den är inte färdig än. Så därför har vi lastpallar istället. Ja, så att hundarna kan springa fritt här på den här stora ytan. Men vi tar väl bort den nu i alla fall. Mm. Jag ser om det kommer ut. Ja, men där. En riktigt bra dörr kan man väl säga att det där var. Inte så snygg kanske, men nej, det funkar. Nej, inte så snygg. Funktionsduglig. Och här har vi ju då parkeringsplats för bil och sånt. Vi har även plats för nästan en, två bilar till, om inte tre till och med faktiskt. Tre, fyra skulle jag säga. Tre, fyra till och med. Du tar dig från tårna. Ja, det finns en massa plats här med. Och här har vi då en tre till garaget ifall man vill köra in bilen i framtiden. Och så nu är vi ungefär halvvägs runt huset och där vi började faktiskt. Precis, och här är ju då tanken att byta plattor och sånt också. För här ligger de här fula
Jag vet inte ens vad det är för färg på plattorna om jag ska vara ärlig. Väldigt så här tegel och mossiga. Alltså, ja, jag tycker men, de inte är snygga alls. Ja, men de alls, ligger lite snett och så också. Men ja. vi ska ändra plattorna till den feelingen vi har inomhus. Precis, exakt. Och vi fortsätter väl åt det här hållet bara. Enkel gräsplätt. Jag vet inte vad man ska kunna säga om den här. Jag vill ju ha den här asclean. Jag tänker så här, ni vet i amerikanska filmer så är det ju alltid gräs, liksom en gräsmatta innan och som är väldigt så här kortklipp, väldigt grön och bara helt, det är ingenting på den. Den bara är där. Ja, då fixar så det vill jag ha den. Och gå ut och krydda den så den växer kryddar bra med och gödslar, given, gödslar. Här har vi en lite bättre grind, men även den ska bytas så att den passar temat. Och här är väl inte så mycket att se. Här är en trapp vi ska bygga om i framtiden. Den känns väldigt ranglig och risig just nu. Jag vågar knappt gå på den här på vissa ställen. Kändes som jag skulle ramla igenom golvet där uppe en gång när jag gick. Oj, har vi en gräsklippare? Ja, här står någon gammal gräsklippare och här är ett förråd. Men tanken är att riva bort allt det här och sen göra om till vårt eget så att det verkligen passar. Och även om vi kollar upp mot fönstret där uppe, här då har vi tänkt att bygga någon slags balkong som går hela vägen. För här uppe ligger nämligen sovrummet. Och där är tanken att man ska kunna ha en dörr och bara kunna gå ut. Så bygga lite fler så att det händer lite mer på huset. Men här finns väl inte så mycket att se, Jonna, eller vad säger du? Nej, så tycker jag väl inte. Jag hade fan inte varit här någon gång. Jag har aldrig sett det här huset. Ja, det är bra. Nu har Jonna hittat något nytt på trädgården här faktiskt. Ja, där ska jag inreda. Så där, sen ska du få bo där när du är dum. Ah, det låter bra. Men vi sticker till framsidan och säger hej då till er och avrundar den här videon. Mm, det gör vi. Ja, då var vi färdiga. Det tog ett tag. Ja, verkligen. Ett stort hus. Ja, men det var en rolig video att spela in och tanken är att vi ska spela in någon sån här en gång i halvåret så att ni verkligen får se förändringen. För det kommer bli kul att kolla om 2-3 år hur det egentligen ser ut. Alltså, det här är kaos jämfört mot vad vi ska göra. Ja, ni kommer inte ens känna igen er här inne när vi är färdiga och redan sovrummet så ser man ju en stor skillnad mot när vi flyttar in. Det här kommer bli häftigt. Mm. Men nu flyger vi, eller? Ja. Tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte att tumma upp så syns vi. Hej då!